En gång om året är det den tid då jultomten delar julklappar åt barnen runt om i världen. Den gamla vitskäggiga mannen får hjälp av sina välkända renar, men även av de hemliga rödluviga tomtarna. Ingen vet exakt hur många tomtar han har i sitt rike, men tillsammans kan de sköta om den årliga utdelningen av julklapparna. Barnen får julklappar bara om de varit snälla. Men hur vet jultomten vem som varit snäll och vem lite stygg? Varje natt, ända fram till jul, sänder jultomten sina iakttagartomtar för att smygtitta in genom fönstren till barnen. De är så små att det är nästan omöjligt att få syn på dem. Med sina små, blixtsnabba, nästan magiska fötter kan de röra sig från hus till hus snabbare än vad vi kan föreställa oss. Helt omedveten om detta leker Marco en helt normal kväll hemma, då nyfikna ögon iakttar honom. Liksom tusentals barn runt om i världen skriver Marco sitt brev till jultomten. Men så som vi vet, för att han ska kunna få sin julklapp måste han även vara snäll. Och de här tomtarna märker allt. Joulupukki, sinä olet kiva, koska annat joka joulu lahjoja. Tässä tämä joulun toivet. Babypon tarvikkeita. Från alla hörn av världen kommer det brev till jultomtens postkontor. Posttomtarna går igenom breven tills var och en av breven helt säkert gått till själva jultomten. Den lilla Marco från Helsingfors. Jaha, sinä tulitkin siihen jo puolta. Tässä on nämä. Och där var årets julklappar till Laura. Hur är det med den lilla sexåriga Margo från Helsingfors? Har han varit en snäll pojke? Inget problem. Det största problemet han har är att borsta tänderna varje dag. Det låter precis som jag själv i hans ålder. Och det var för länge, länge sen. Han är en snäll pojke. Han gör alltid så som mamma ber. Har han några speciella önskemål? Jahas, Marco önskar en ny bilbana, en spelkonsol och en radiostyrd bil. Oho! Ja, och han vill även sprida julglädje till alla barn runt om i världen och även lite till de äldre. Det är en ganska edel önskan. Vad säger ni om vi skulle ge Marco en sådan där superlång bilbana? Han är ännu lite ung för en spelkonsol. Och glöm inte varma yllestrumpor. Han har redan vuxit ur dem från förra året och den kommande vintern blir kall. Dem ger vi utan påminnelse. I år har vi stickat tillräckligt med yllestrumpor åt alla. Efter att iakttagartomten och brevtomten gjort sitt arbete packar leksakstomten julklapparna som han hela året gjort åt barnen. Med tomtarnas hjälp har allt hunnit bli klart till jul. Nu kan jultomten göra det han är bäst på. Dela god vilja och julstämning tillsammans med julklapparna åt barnen runt om i världen.